Okay, next up. Oleh Kashyapa and Tibet Mahuin, the biggest alternative that are Tibet Mahuin plus Insulahunan for 7500 kronor. Om man istället väljer en maskin som är 20% dyrare har försäljaren lovat att installationen blir 30% billigare. Aha, detta alternativ skulle kosta Olle 8500 kronor. Okej, okay. Ska titta. Om vi säger så här, Tibetmaskin. Okej. Okay. T. Tibetmaskin. Och sen installation. I. Okej. Okay. Och då har vi den här alternativ som han har. Så Tibetmaskin plus installation är lika med 7500 kronor. Eller 20% dyrare, alltså 1,2. Förändringsfaktor 20% dyrare av den billigare varianten. Plus det blir billigare då. Då blir det 30% billigare. Då är det 0,7. I är lika med, jag kanske gör så här. Så att ni inte misstänker 1 där istället. Så har vi 8500. Okej? Okay. Japp. Yep. Mm. Om vi skulle kunna multiplicera den här med negativ. Tio då. Och den här med 7. Så får vi bort i. Därför vi är ju bara intresserade med Tibetmaskin. Så jag vill inte ta bort t. Jag vill ta bort i. Okej. Okay. Installationen. Så har vi 70. Plus 7i. Är lika med 005. 49 plus 3. 52 500. Den andra 12 t negativ minus 7i är lika med negativ 85 000. Så den här är 0 nu. Så har vi negativ 5t är lika med 85 000, subtraherar med 52 500, så har vi 32 500, negativ där, dividerar med negativ 5, negativ 5, så får vi den billigare Tibetmaskinen, och då är ju 6 och sen 25. 6500 kronor.